Den är inte stygg, men den är... Hej. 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 Vad ska ni göra nu? Montera Vilka ihop bilder? chokladfontänen. Okej. Eller nej, redan. Ja, men det kan i alla fall vi som har startat dem ju. Ja, men vi behöver ju den här boken som han tog. Det var en jävla pilsner. Ja, vad fan har hänt med den? Ta borta, ta det kvar. Va? Jag bjuder på den. Jag bjuder på dig. Det får inte. Jag ska arbeta. Oh, hell no! Nej, jag futt med det. Jag hittar kontakt någonstans. Hej Eli, hade vi inte att doppa i? Chips. Och skala lite äpplen. Är det gott med choklad? Vet du vad som är gott? Vet du vad som är gott? Hallå Eli, Jenny, vet du vad som är gott? Choklad på choklad. Men hallå! Gör om det där. Vi behöver kontakt. Vänta, jag får den. Titta om det funkar. Men hallå, frågan är om vi ska starta lösa. Nej, eller jo. Läs igenom aldrig. Isabelle, hur känns Det det? är crackhead. Sjukt. Man måste smälta på plattan. Menar du? Ja, fan, det hade varit lite konstigt. Du Jag äter samtidigt. Hon gillar den. Men hon har den. Kolla, that pretty thing. Lök då? Kolla, här finns lök. Fan vad jag hatar lök. Vet du vad? YouTube this time. Jag filmar alltså, jag filmar. Men det är kastrull. Och kolla här med mig hos Vad är YouTube nästa? Glöm. 3 Marabou-choklad. Är det sinnesryck? Oh hej Och vad är klockan? Kan du räkna? Kolla klockan. 21, 22, 21, 23. Kan du räkna? De här tre. Mm. Du tar bort ett. Hur många gör jag för? Det är så kvar! Om jag bara då? Du bara halva kvar. Hur mycket har du då? Jag har fortfarande 3. 1, 2. Nej, men om detta här, jag har redan säkert halva. Okej, 2,5. Du är duktig. Okej, om jag gör så här då. Det här är 3. Mm. Sen bara kan du bara slå. Hur många är det kvar? Fan! Tänk. Hur många kan det vara? Hur kan det vara? Ska ni fräta eller vad? Dagens tittarfråga. Hur många Marabou är det kvar att ta bort? Då, från 30. Är det något nytt kärlekspar kanske? Hela världen ska se detta. Ja, YouTube. Va? Jag kan se på YouTube. Varför inte? Ja, du kan inte